går vi till relationsakuten med väldigt gott humör. Men det kanske tas ner eftersom vi läste de här några frågorna som har kommit. Ja. Svartsjuka tär. Jag inleder med ett mejl som har kommit ifrån T-signatur. Akuten, jag håller på att bli galen på min flickvän. Hon är svartsjuk och börjar gråta varje gång jag ska iväg på grejer. Hon gråter hysteriskt. Jag får skitsvårt att gå iväg då. Eller känner mig bara stressad över att hon är hemma helt förstörd. Senast kick-off på mitt jobb. Jag har varit ihop med en kollega, men det är slut sedan länge. Exet skulle också vara på kick-offen. Det slutade med att jag stack hem tidigt på grund av kaos. Vad göra? Nisse, vad säger du? Ja, till att börja med så tänkte jag, alltså, när man läser det här så tänker man svartsjuka för mig. Då tänkte jag först så här, ja, men då är det en så här hotfull man som liksom kontrollerar allting och är liksom nästan hot om våld. Men här är liksom någon slags inverterad version av det. Att det, ju, att det är att man kontrollerar med hjälp av liksom gråt och, förstår ni vad jag menar? Andra grejer. Och det är ju liksom precis samma mekanismer som ligger bakom det hela. Så att det är ju egentligen samma svar som om det skulle varit någon som hade en kontrollerande pojkvän. Som och svaret lyder... Svaret lyder. Förstås, det här man måste kunna gå iväg på roliga grejer utan att det blir katastrof. Och det här är ju någonting som kommer naturligtvis på sikt trasa sönder också den här relationen. Så det man behöver göra är ju att sätta sig ner, prata. Inte när man är på väg ut genom dörren och en gråter och en är stressad och arg och så. Utan sätta sig någon annan gång och bara säga, hur ska vi hantera det här problemet när det uppstår? Vad ska vi göra konkret nästa gång? Och också vara på det klara med, bena ut vad som är rimligt och vad som är orimligt. Och att det här problemet landar ju förstås hos den personen som lider av svartsjukan. Mm. Och att det är där man behöver göra någonting, inte... Jag tycker att det är helt rimligt att du inte ska gå på fest där ditt ex är. Ja, fast det är inte en rimlig sak att göra. Och begära av någon. Nej. Du menar, det finns en checklista för vad rimliga och orimliga begränsningar som är ganska objektiv, eller? Ja, det skulle jag faktiskt säga. Att, det är klart att man kan säga vi går inte på ställen där vi har haft gamla ex och vi är båda två okej med det. Då är det inte något problem. Men att börja kontrollera den ena på grund av sin egen oro över saker och ting, det kommer bara leda till skada för relationen väldigt ofta. Men om man, apropå checklista, du kan ju ta nästa fråga där. Camilla här som skriver, jag fattar inte hur min kille kan bli så galen svartsjuka på precis allt och ingenting. Han är världens snällaste och finaste person, men så fort jag ska gå ut med tjejkompisar eller iväg med jobbet så blir han helt förbytt. Vad beror svartsjuka på? Vad kan jag göra mer än jag redan gör för att hjälpa honom? Han får kolla min telefon. Precis. Han får kolla. Ja, men det här är ju problemet då. Alltså hon hjälper inte honom. Det är ju lite samma som förra, att han gick tidigare hem från kickoffen och sådär. Alltså det är ju mer som att bekämpa eld med bensin lite grann. Utan det går ju inte att hjälpa någon genom att kolla min telefon, för vad är nästa steg? Det blir liksom, ja, okej, jag går inte ut, okej, jag har inte på mig det här. Alltså man måste ju bryta det på något vis. Det här är ju svartsjukeproblematikens kärna. Man skulle kunna se svartsjuka som ett svart hål där det liksom väller lava hela tiden ur det där svarta hålet. Lava som består av oro, otrygghet, osäkerhet. Jag litar inte på någon. Och där det enda sättet att stoppa det där flödet av de här fruktansvärt jobbiga och obehagliga känslorna är att få försäkringar. Som att ta en Novalucol och stoppa halsbrännan en stund. Men det tar inte bort liksom magkatarren egentligen från början. Och det är så väldigt kortsiktigt. Jag får kolla din telefon idag. Eller vad har du skrivit där för någonting? Får jag se vad du har skrivit? Varför håller du handen för? Imorgon plingar telefonen igen. Men du säger ju nästan att det alltid utgår ifrån någons persons liksom, problem med förluster eller självkänsla och så vidare. Men kan det aldrig vara så att någon man bara har en partner som är sjukt flörtig och taskig mot den? Det där är en helt annan sak. Det där är ju när svartsjuka är befogad. Det är klart så att om vi har en kärleksrelation och har en överenskommelse att vi ska inte flörta massor med andra eller ha sex med andra eller ljuga för varandra på olika sätt. Och den ena gör det, så är det ju inte så konstigt att man mår dåligt eller blir arg. Och det är ju rimligt förstås. Vi har en sån fråga här. Ja. Jag skulle vilja lyfta fram att det faktiskt finns befogad svartsjuka också. Ofta får den svartsjuke skulden över att vara svartsjuk. Men i mitt förra förhållande så hade mitt ex en hemlig relation i över 13 år. När vi var ute blev han extremt flörtig. Hur mycket vi än pratade om det och han ångrade sig och var ledsen, så var det likadant nästa gång. I detta fall anser jag mig inte vara svartsjuk, utan snarare
anser jag att jag inte accepterar vissa beteenden. Var går den gränsen? Ja, gränsen går ju långt före 13 år hemlig relation, ja, såklart. Du, precis. Ja. Det är inte så mycket mer att säga om det här. Jo, har, man en ja, men har man en överenskommelse att vi ska vara monogama och trogna mot varandra och man har en relation bakom ryggen och dessutom är väldigt flörtig och så, ja, då har gränsen gått för länge sedan. Det är inte okej. Då ska man... Vad säger du, Nisa? Jo, men jag tänkte på, alltså, det är klart att det har gått över gränsen, men jag tänker till mig själv, jag är ju inte speciellt svartsjuk av mig, men om jag skulle börja misstänka Li för någonting och jag bara känner så här, gud, är det här tankespöken? För jag tänker att det måste ha hänt i det här fallet. Vad är det som händer här? För att han erkänner ingenting och han tycker jag avfärdar bara. Vad är det som händer? Alltså att man i det läget också luftar med andra så att man inte sitter själv hemma och bara liksom låter det här mala på. Alla de här. För att om du då, Jenny, min kompis och jag är ihop med Steffo och så snackar jag med dig om så här, han beter sig så här, är jag galen? Håller jag på att bli knäpp? Eller beter han sig märkligt? Så man kan få liksom studsar mot någon, så man kan få någon... Så man inte håller det. För jag kan tänka att det är lite skamfullt också. Det ju, men kan det inte vara väldigt svårt att veta? Så vad är, man är på en middag ett par kanske, man ser att ens partner har jättetrevligt med någon, ja, motsatt kön om man nu är hetero. Liksom. Och så sitter man där. Tycker jag att det här går över någon gräns? Eller är jag bara svartsjuk? Liksom, det där är ju inte så himla lätt att veta. Verkligen inte. Och det är därför jag tänker att om man bollar med någon annan, och inte den danska versionen av bolla. Är det fel att bolla med partnern om så? Nej, jag skulle precis faktiskt lägga till det och faktiskt i det exemplet som du gav också nu, Jenny. Man kan ju faktiskt prata med sin partner om såna här saker utan att partnern behöver säga men gud vad svartsjuk du är och vispa bort det bara. Utan att det där är ju såna saker som man, särskilt när man är lite nyare med varandra i början så här, där man behöver kanske jag kände mig lite orolig för det här och så kan man prata om det och hitta någon sorts lugn. Men personen i mejlet här hade ju pratat, hur mycket vi än pratade om det. Ja, men det här är ju inte ett sånt problem. Nej. Jag tänker det som vi pratade om tidigare, det spektrat av vad är befogad svartsjuka, vad är normal svartsjuka. Det är klart, svartsjuka handlar ju också om att vi är oroliga och mista det som är otroligt viktigt för oss. Det är ju den rädslan. Att, tänk om du försvinner ifrån mig. Ja, nej, ett litet tips där. Jag hade en tidigare relation där min partner var väldigt svartsjuk. Och sen i min nuvarande med min hustru nu så sa jag därför till henne att om du någon gång känner minsta svartsjuka, säg det till mig då så ska jag fixa till det. Hon har aldrig känt det. Men hur känner du då? Blir det tvärtom då? Att du bara, jag tycker, vad fan. Nej, men jag tror att det kanske hjälpte till, va, det här. Ja. Men här är en person som kallar sig för Knyttet. Jag behöver verkligen hjälp med min tunga svartsjuka. Jag blir utom mig av oro så fort jag träffat någon och har blivit i alla förhållanden. Jag vet att jag inte borde kolla, ställa frågor, bråka och leta efter lögner, men jag litar inte på folk generellt och blir också nästan alltid lämnad. Även lämnad av biologiska föräldrar till fosterfamilj. Mm. Hur kan jag få bort svartsjuka? Oj. Jag tänker mig till att börja med, är det ju en jätteond cirkel. Alltså att man beter sig weird. Alltså för att man har det här med sig och så blir man ju lämnad. Alltså man bekräftar ju på något sätt sin egen världsbild hela tiden genom att fortsätta det här beteendet. Precis, det är ju väldigt vanligt att det blir självuppfyllande. Men ändå självinsikt här ju. Verkligen självinsikt. Och det är ju ett första steg. Det går ju ofta att göra någonting om man har den där insikten om att det här problemet ligger hos mig, det förstör för mig och jag vill göra någonting åt det. Och det handlar ju ganska mycket om då att känna igen de situationerna som där svartsjuka uppstår och istället för att fäkta bort den eller göra de här sakerna, kontroller och sådär, försöka lära sig lite mer om sina egna reaktioner och kanske våga stanna i dem lite grann och sen hantera dem på ett ta lite... Ta hjälp kanske också. Ja, precis. Det är ju verkligen det. Det pratade vi om för vi har fått så många frågor som handlar om den här extrema svartsjukan som är så, som innebär så himla mycket lidande och att där är det svårt. Och så här, vad ska jag göra? Hur ska jag tänka? Berätta hur jag ska tänka får vi frågor om. Det går ju inte att på några minuter i tv berätta hur någon ska tänka. Man behöver verkligen hjälp och det finns hjälp att få när den här svartsjukan är så tärande. Finns det icke-professionell hjälp av arten? Gå och titta på farlig förbindelse eller läsa egenmäktigt förfarande. Alltså konsumera konsten som springer ur svartsjuka. Kan det vara en hjälp? Det kan absolut vara hjälp. Sen så tror jag att om svartsjukan är riktigt extrem, då hjälper inte det så himla länge. Därför att då har man också sagt till sig själv flera gånger, men nästa gång ska jag skärpa mig, jag ska inte göra så här och så vidare. Och sen så är det väldigt svårt med de där känslorna är så starka. Ska man gå själv eller ihop med sin partner? Man kan gå ihop med sin partner tycker jag. Men allt sånt där är alltid bra. Det är ju så när jag jobbar med ungdomsprogram, det här man får den här frågan, är jag normal?
Alltså alltid så här, jag har fått prickar på snoppen, är det normalt? Så bara, ja det är normalt, alla får prickar på snoppen. Alltså det är ju samma sak här, det är normala känslor. Så att på så sätt så kan det vara bra att bekräfta sig genom konsten att man får reda på att andra också har prickar på snoppen. Eller vad det nu handlar om. Ja, andra kokar också kaniner. Ja, precis. Nej, men det där tycker jag var så bra att du sa. Att verkligen lyfta fram det som en mänsklig sak. Vi har alla någon gång, nästan alla i alla fall, känt de här känslorna och så. Och nästan när det är viktigt. Någon gång i den mildaste formen, att när man själv sitter där med liksom hängröv och tofs på huvudet liksom, och känner att man kanske måste skärpa mig lite faktiskt för att min man kanske är lite farligt för till. Jag förstår, eller? Har jag fel? Jag förstod inte vad frågan är. Jo, men svartsjuka kan få en att skärpa till sig ibland. Tycker ja, jag. Ja, jag förstår vad man är. Ja, skärpa till det lite. Ja, ja men man absolut. Man har blivit för tråkig. Liksom. Ja. Och det kan också vara lite ibland så här. Det kan hjälpa igång lite passion och lite så här mellan oss två. I sina normala former. Tack för kloka synpunkter. Tack själva. Så,